och sändes direkt via Facebook. Enligt vittnen var uppemot 200 personer inne och tittade på klippet samtidigt. Och polisen har bekräftat att den misstänkta våldtäkten sändes direkt. Tre personer har gripits misstänkta för grov våldtäkt och förundersökning är då inledd. Men hur ser då egentligen lagstiftningen ut när det handlar om att filma och direkt sprida övergrepp av det här sorten på nätet? Vi säger välkommen till Engla Eklund, jag måste läsa innantill nu, verksamhetschef, Institutet för juridik och internet. Vad gör ni? Vi jobbar egentligen med, på ett brett plan, med integritetsfrågor på internet. Så vi jobbar lite på olika sätt delvis, så bedriver vi lobbyarbete för att få fram en starkare lagstiftning. Och det gör vi bara genom att informera och sprida kunskap om vilka hål och luckor i lagen som finns. Så hur reagerade du på den här när du hörde om den här direktsända våldtäkten? Ja, det är ju fruktansvärt. Det kändes som att det tog ett nytt steg i Sverige. Att vi inte har sett den här typen av brott begås tidigare. Framförallt så kände jag också att det belyser luckorna. Så att vi tog tillfället i akt också att skriva lite om det här. För att det man kan se är att de här spridningsbrotten är en lucka i lagen och det finns inte speciellt mycket lagstiftning. Förklara, hur har det blivit så? Har det släpat efter eller vad är problemet? Ja, det har släpat efter. Integritetsskyddslagstiftning i Sverige rent generellt har hamnat lite på efterkälken. Och lagstiftning är långsam, tekniken och teknologin går snabbt. Och det här är bara ytterligare ett tecken man kan se på det. Att det finns lagstiftning i själva brottet, men spridningen blir en helt annan grej. Men vad då? Vad menar du? Vad är det som är tillåtet och vad som inte är tillåtet? Om man ser på det här som har hänt nu, om man tar det som exempel, nu vet vi ju inte vad som har hänt egentligen, vi har inte så mycket information. Men om man ser på det som den här situationen. Den misstänkta våldtäkten. Exakt, så finns det ju ett brott som är den misstänkta våldtäkten. Sen finns det filmningen av det, som kan vara ett brott, som kan vara kränkande fotografering till exempel. Men sen finns det också spridningen och det är där vi saknar egentligen lagstiftning. Det skulle kunna vara lite olika saker. Till exempel förtal har man använt på spridandet av hämndporr. Men då krävs det någonstans att det skapar missaktning hos folk. Att man ser lite sämre på den personen som är utsatt för. Så det där. Ja, och också att den generella uppfattningen av den personen som var offer för spridningen. Och det kan vi nog inte se i det här fallet. Högsta domstolen har tidigare gjort en bedömning att då ska man tro att den personen som är med på filmen vill att filmen ska spridas. Men som i det här fallet, som den misstänkta fallet då i Uppsala. Du har en misstänkt våldtäkt, du har någon som har filmat det och du har folk som tittar på det och säger det sprids på nätet. Är det tre olika brott eller hur är det? Ja, men det är det. Det finns brottet som sådan, det övergreppet som kvinnan eventuellt utsatts för. Det finns filmandet som är den personen som håller kameran. Och sen så finns det då spridandet. Och det skulle kunna vara förtal, men det skulle också kunna vara olaga våldsskildring. Och det här är lite long shot. Man har inte riktigt sett att den här bestämmelsen har tillämpats så. Den är inte riktigt tänkt för det. Men det är så ofta med juridiken. Man får försöka putta in det där det passar. Skulle det kunna vara så att om det visar sig att det inte är en våldtäkt i lagens mening. Att det fanns någon slags överenskommelse mellan de här männen och kvinnan. Men att den person som ändå har filmat det fälls. Absolut. Det kan vi absolut trots att det inte har varit ett brott. Alltså, ja, spridandet i sig kan utgöra ett brott. Och det krävs inte att själva handlingen var otillåten. Det kan man till exempel se i hämndporrsfall. Att där det kan finnas en tillåten film. Medan spridningen inte var tillåten. Men om vi tittar på de som tittade på den här sändningen. Då, många var ju förfärade. De var chockade. Och de ringde polisen. Inte alla, men många. Och gjorde en anmälan. Vad är jag skyldig att göra som någon slags passiv åskådare. När jag ser någonting som jag anar kan vara. I det här fallet då en våldtäkt. Här har vi relativt nyligen sett en ändring. Nämligen att det finns ett ansvar att anmäla till polisen om man ser ett pågående brott, till exempel våldtäkt. Det är inte en skyldighet som kommer ut på alla som har sett det klippet, men det finns ändå en skyldighet att inte så att säga, underlåta att anmäla till polisen eller avbryta eller stoppa ett pågående brott som man kan ta del av. Och det kan man ju verkligen säga att här har vi en kränkning i övergreppet i sig, men ytterligare en kränkning i att det sprids och att folk får då möjlighet att sitta och titta på det. Så om man skulle ha suttit och tittat och inte ha ringt polisen? Då kan man skyldig nästan till, har jag gjort mig skyldig till ett brott då? Ja, det skulle du kunna göra. Du skulle underlåtenhet att avvärja brottet. Hur ska det brottet bevisas? Ja, det är det som är så svårt. Så det är därför jag säger att det är inte så att alla kommer
Liksom åtala sig. Men det är folk som sitter och tittar på till exempel då sociala medier, Facebook, Twitter, vad det nu månde vara, att det är inte bara så att jag är en passiv voyeur, alltså tittar, utan jag är del i det, även fast jag bara sitter och tittar. För vissa brott, ja. Vissa grövre brott. Vad tror du om utvecklingen i det här nu då? Vad kommer hända? Det är svårt att säga. I just det här enskilda fallet så tänker jag att då inväntar vi och ser vad polis och åklagare kommer fram till. Men det vi kan se är att jag önskar att Facebook till exempel skulle ta ett större ansvar. Att, precis som jag sa tidigare med sådana här livestreams, så är det polisen som kommer in och stänger av kameran. Och där kan väl jag anse att Facebook hade kunnat med bättre verktyg gå in och stoppa den tidigare så att spridningen begränsas. Mm. Den här misstänkta våldtäkten som då vi pratar om, finns den kvar? Det kan den absolut göra. Det är det som är farligt med internet. Att en gång på internet så är det väldigt svårt för internet att glömma. Mm. Och även om det här livestreamades så finns det ju de som skärmdumpar och sparingar. Det får se. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Klargörande. Mm. Om en liten stund så är det nyheter. Mm.